gör oss klar för avspark i detta nu. Med viss fördröjning på den avsparken så är vi igång i varje fall. Vigby Holm som man ändå får säga har på pluskant efter första halvlek i spelmässigt. Men utjämnat bollen är sent i den andra halvleken. Dildar Zetin. Kommer läget direkt här. Oh, stolpe och returen går ut. Jättebom av Axel Markart Morin. Oj, oj, oj. Herregud får man väl säga där nästan Peter. Ja, det finns inget annat att säga. Vi tittar på det igen. Hur nära kan man komma? Ja, det är ju galet alltså. Jag ber om ursäkt för att kameran far iväg. Mitt paraply sprack. Precis. Nej, det där var en dubbelchans. Oh. Matchens dubbelchans får vi kalla det. Precis som i inledning, alldeles i inledningen av första halvlek. När Samuel Östlund hade det här friläget där han rullar bollen precis förbi bortre stolpen. Det är alltså två mål i baken som Bollnäs kan räkna bort som i stort sett var... Och här har vi Dilda sett in på språng. Försöker Bollnäs sätta lite hög press, möta Vigby Holm med Vigby Holms egen metod. Viktor Ros vid bollen. Inga byten än i Bollnäs vad jag kan se. Ja, den blir ju lite slumpartat och lyckligtvis för Bollnäs del då ett inkast som Abel Abraham ska ombesörja. Bra boll! Bra läge! Hamoudi! Det blir en straff! Det blir en straff av det där! Jag tänkte just säga att frågan är... Ja, se, det var en sekvens. Hamoudi kämpar om bollen. Han faller ju lite lätt där, men han får ju en liten knuff. Så är det. Och vi har alltså i den 48:e minuten inledningen av andra halvlek alldeles nyss. Precis som i den första matchen, då tog det en minut av den första halvleken. Då gjorde Hamoudi Hussein 1-0 för Bollnäs. Nu har chans att sätta 2-1 från straffpunkten. Han sätter in den i rätt hörn eller fel hörn för målvakten. Det beror på hur man ser det såklart. Kylig i läget. Och vi har alltså 2-1 för Bollnäs. Helt oförhappande som man säger där jag kommer ifrån. Mm, intressant att se när hur Vigby Holm hanterar det här målet. Det är mycket tid kvar att spela men ändå 2-1. Eller 1-2 ur hemmalagets synvinkel just nu. Alltså Bollnäs vidare till division kvalsteget nummer 2. Vi skulle ta och titta på upprinnelsen till straffen också. Det var ju en intressant situation som uppstod här. Den där lilla flippen bakåt av Dilda Zetin som ju leder till läget där Hamoudi kommer i en trängd situation och faller ju som sagt var ganska lätt, men vad är det man kallar det där? En soft penalty. Men penalty var det. Mål blev det på straffen och Bollnäs GIF leder den här kvalkampen och är just nu framme då vid detta nu framme vid nästa det sista steget innan man tar sig upp i division 2. Det handlar alltså om ett till dubbelmöte då med det negativa kvallaget från division 2 Norra Svealand. Det blir ändra Forsbacka eller Korsnäs. Gästrikland eller Dalarna. Det är vad som väntar det lag som
och segrande ur den här fighten. Ja, Leo, det är svårt att befria sig från känslan att någon där uppe kanske gillar Bollnäs. Mm. Ja, men så är det väl. Återigen, efter första halvlek var det inte mycket som talade för att Bollnäs sen skulle ha 1-1, utan nu har man kopplat ett litet minigrepp om den här matchen. Just som vi säger, det verkade som ta i trä, och tacka gudarna att det slutar att regna här. Alsing lätt plockar upp. Finns ju en liten risk i det här nu då för Bollnäs att ta en tidig ledning i andra halvlek med så mycket tid kvar att spela, att man hamnar i en sorts psykologisk tvingande situation där man backar hem för att försvara sin ledning. Det känns ju som det är lite väl tidigt i så fall. Vi har ju inte sett det riktigt än, men... Löser Bollnäs det där väldigt bra. Hamoudi Hussein som har olikfärgade skor, om inte det är så att hans högra är väldigt skitig. Börjar Bollnäs faktiskt röra sig i boxen också. Ja. Kevin Lund plockar in ganska enkelt det inlägget. Linsby är stark där, bollvinnare på mittfältet. Gjort en excellent säsong sedan han kom från Edsbyn. Han och bästa kompisen Anton Kring har ju varit viktiga pjäser. Dilda Sätten gör det där väldigt bra. Spring har han kvar i benen. Ta sig förbi Petter Andersson också. Sen blir det inte någon kraft kvar riktigt till att få någon ordning på det inlägget, men... ett rivjärn är han. Ros får med sig en frispark. Medan Dilda Sättin linkar tillbaks. Frågan är om... Sättin kommer att orka hålla alla turbiner igång i 90 minuter plus, som det ju kan bli också om hemmalaget skulle hitta en kvittering här. Det måste ju avgöras idag. Det är vinna eller försvinna. Stannar kvar den bollen faktiskt. Mm. Ska Linsby få med sig ett inkast också. Det var väl optimalt vad man kan få ut av den situationen. Ja, det här målet gav lite ny energi. Ett annat lugn i bollens spel måste jag ändå säga. Återigen intressant att se hur Vigbyholm kommer hantera det här nu. Att hamna i underläge. Så är det ju, och det är ju så. Och släppa sin, framförallt släppa sin defensiv som har varit deras adelsmärken den här säsongen. För nu måste man kliva på, man måste ju göra mål. Så det
kommer ju öppna upp sig ytor för bollen som man orkar kliva när man väl får chansen att gå. Kommer han trolla med sig bollen igen, Abel Abraham där, men inte hela vägen. Det var ju det som hände i upprinnelsen till ledningsmål, till straffen som gav ledningsmålet då. Ja. Onekligen väldigt intressant. Samtidigt som det är väldigt mycket tid kvar. Lite riskabelt att backa hem för mycket för att försvara en ledning, så är det ju samtidigt så att klockan talar och jobbar för Bollnäs. När Di Dazetti tar med sig bollen, kommer i ett bra läge och... Ja. Han är ju där igen alltså. Tar ner fint, tar med sig bollen. Får den lite för långt ifrån sig, så han får liksom inte några alternativ. Kan inte... Hitta något annat avslut än att bara skicka fram en fot och hoppas på det bästa. Och då är ju Kevin Lund där och täcker upp. Så hade första touchen varit bara snäppet bättre. Aggressivt. Kanske här då? Det kommer läget igen här för Bollnäs. I de här lägena man brukar skrika stå, stå, stå. Det blir kamp om varje meter här såklart. Rinner iväg. Då har vi, börjar bli dags. För några byten snart kanske här, ser att det är åtminstone i Bollnäs flera spelare som är uppe och värmer i det här läget. Exempelvis Martin Nilsson att kasta in om man vill förstärka defensivt, för att kanske, om det här håller nu en stund till, så bra gjort av Abel Abraham. Det var inte offside, men det var lite för brant för Kristoffer Lindberg att hinna upp den bollen. Det börjar bli ganska dunkelt här. Vad sa du? Dumt eller dunkelt? Dunkelt? Ja. Rejäl strålkastarbelysning över den här planen. Börjar nästan kännas som det är dags att knäppa på den. Återigen, klart mer tekniska misstag i Vigbyholm än vad vi sett tidigare. I både den förra matchen och första halvlek. Ja, det är ju klart, helt klart så att Vigbyholm gör en snäppet sämre match så här långt idag, och att Bollnäs gör en snäppet bättre match. Ja, Dilda sätter in bestämmelse för att jonglera en stund bara för att slappna av lite mitt i allvaret. Kanske alltid retade någon, tänker han väl. Oj. Alla sätter bra utom de dåliga. Såg lite vågat ut, må jag säga. Ja, passningskvaliteten har definitivt sjunkit hos hemmalaget, som nog är en smula konfunderat nu i det här laget. Har vi Jakob Genghis Ahmed, som hans fullständiga namn är, på väg in i spel. Jag skulle kunna tänka mig att det blir en helt omvänd historia mot i hemmamatchen, att ett rakt byte med Di Dazetti och i samma spelartyper det där. Får man lite teknik och fart även där. Lite nätspel där. Oskar Lindsmy kanske inte så smart i det läget. Ja, och bra med Amjö det där. Oerhört bra. Högerbacken Abraham gör ju en så mycket bättre match än när han var lite olycklig i den första.
kvalmatchen. Börjar bli tendenser till att rensa och tjonga lite nu från Bollnäs. Mm, fin sekvens här från Vigbyholm som trocklar sig och visar upp ett fint kortpassningsspel. Ja, Bollnäs har domsluten med sig. Men just nu inte spelet. Har tappat. Vigbyholm på väg att jobba sig till en matchbild där man styr och ställer och spelar långa anfall. Då är det väl inte så dumt med ett byte, och det är mycket riktigt. Det är Dilda Settin som går ut, målskytten från första halvlek. Bröstade in kvitteringen på en fin passning från Kristoffer Lindberg. Har gjort en alldeles ypperlig insats även i den här matchen, precis som när han hoppade in på Solrosen. 17-åring med en lysande framtidsutsikter. Det behöver bygga på några kilon, men som sagt, han är ju fortfarande tonåring. Jakob Hachmed är ju precis samma spelartyp, så han kommer säkert att ställa till en del oreda också hos hemmaförsvaret med sin snabbhet. Någon form av långör här som ser ut att handla om att knyta skorna. Ja. Åh, nej. Kallt är det. Det är kyligt på taket, ska ni veta. Det är tur att det här dramat där ute värmer en del och att det nu har slutat regna och känns lite lättare. Berket vinner. Ta hand om boll. Bra gjort. Hamode Hussein. Abel Abraham letar efter Jakob. Där har vi ytan. Elias Borg. Hinner han upp den? Det gör han. Två fotare. Men längre än så gick det inte. Nu gäller det sig upp för de snabba omställningarna här. Väldigt ensam Samuel Östlund där, men får ju uppbackning då. Samuel Östlund. Oh, en fin skott och en fin räddning av Anders Alsing som ju spelade en sån viktig roll i andra halvlek i den första kvalmatchen på Solrosen. Jo, hade åtminstone ett par helt avgörande räddningar där. Mm. Ja, det är riktigt bra avslut där också att det hinna ner på den. Det känns som att han är lite dold och får reagera lite sent också på skotten när det kommer. Tar det liksom i flykten. Det var väldigt smart och en fint avslut och en lika fin räddning. Det håller på och blåser. Oh boy. Jätteläge, men skott utanför. Samuel Östlund där igen, definitivt en
spelaren att hålla koll på för Bollnäs försvaret. Om det är någon som ska hitta en kvittering som är lågoddsaren i det sammanhanget, så är det denne Samuel Östlund. Det märks att de har ju klart bättre koll på honom idag, Bollnäs försvaret, än vad man hade i den första matchen. Det känns ju så. Känns som Bollnäs har gjort hemläxan. Som har gjort hemläxan och som har skickat en lyckoslant i någon brunn också, som har varit till hjälp i de här riktigt giftiga lägena. Inlett båda halvlekarna när Vigby Kolm har kommit så nära mål man kan utan att göra mål. Tiden den tickar, så att 65 minuter spelade nu. Kristoffer Lindberg i ett bra läge, men lite obeslutsam vad han ska göra där. Blir lite sen i avslutet. Får med sig en hörna dock. Känns som man väntar på den där totala islossningen för Kristoffer Lindberg. Som ju är van att spela på hög nivå. 7 säsonger i Hudiksvalls FF, både i division 2 och i division 1. Har fortfarande kvar att göra mål alltså den här säsongen mot ett riktigt topplag. Känns som att det finns där. Sen ska man ju komma ihåg hur mycket jobb och mycket bevakning andra på sig som inte man alltid ser också. Samtidigt som man ändå är där för att han ska ju göra mål. Så är det ju såklart. Absolut. Svårt läge. Ja, det är ju väldigt bra gjort av Viktor Ros, som läser situationen helt rätt, och ganska jobbig situation han hade. Det där var egentligen det enda alternativen han kunde göra. Förlänga bollen, ta bort den ifrån Alex Marka Molin. Sent fälleben där från Oskar Lindsmyr, som ger Vigby Holm och Peter Andersson ett ja, riktigt fint läge nu att hitta på någonting för hemmalaget, som har bra tunga pjäser på fasta situationer. Ja, det här är sannoliken ett giftigt läge. Med dryga 20 minuter kvar av den här kvaldramatiken. Ska Vigby Holm hitta sin kvittering här, tror? Kom, var farligt nog. Det är ju det här som kanske är lite av problemet, om Vigby Holm skulle klara av att etablera den här typen av press. Men ytorna kommer komma. Jonathan Berket, här har han ju faktiskt öppet mål nu. Ja, det var... Han driver liksom ur situationen. Ska man säga någonting? Och Markar Molin, det här är ett jättefarligt läge, och där har vi då kvitteringen.
Till 2-2 i minut 70. Han lägger den mellan bena på en utrustande Alsing som... Ja. Det är ganska läckert avslut får man ju säga. Det är kyligt. Det är kyligt, verkligen. Men det var inne om Anders Alsing hade lite tveksamma ingripanden i förra matchen får man ju säga att Kevin Lund har ju faktiskt ritat upp ett par riktigt usla uppspel, utrustning. Han också den här matchen som Molnes hade kunnat profitera på. Men en tung sekvens för Bollnäs, öppet mål som man tappar bort läget på och sen så släpper man direkt 2-2 i anfallet efter. Han kommer loss lite väl lätt där, Alex Marka Molin. Eller jag tror jag ska rätta mig själv där, jag är ganska säker på att han heter Axel Marka Molin. Ja, Axel. Ska det vara. Vi har skrivit fel i våra noter här en gång och sen det har det hängt kvar. Det kan stå Alex. Kvar. Jaha, det förändrar ju onekligen matchbilden här. Vi kan vänta oss en superdramatisk avslutning när det här klassiska begreppet momentum väl har svängt över helt till hemmalaget igen då. Ja, det var en synnerligen märklig sekvens där vi först tar då läget när Kevin Lund är ute och cyklar i hemmamålet. Sen i nästa anfall så kommer Marka Molin loss. Oj, oj, riktigt hårda, tuffa tatt. Kalle Ringström, som vi pratade om i första halvleken, en riktigt fysisk spelare av brittisk typ, har fällt ett offer här. En Bollnäs-spelare som är nere, jag är inte riktigt hundra på vem det är här, om det kan vara... Ja, det är Abel Abraham, han är uppe på benen igen, han tog igen sig... grann i det där sammanhanget, verkar inte vara något, verkar inte åkt på någon värre skada, förhoppningsvis är det så. Frispark Bollnäs stod till slut efter den där fysräden av Kalle Ringström. Dryga kvarten kvar av ordinarie tid här på Hägernäs IP. Vi har 2-2. Den här avgörande kval. Första kvalsteget mellan Vigbyholms IK och Bollnäs GIF. Jakob Ahmed vinkas av för offside. Anta att det var ett korrekt domslut. Min första reaktion var det inte var det, men jag står på ett halt tak en bit ifrån händelsen och i linje domaren står i, precis i höjd, så vi får nog tro att han har bättre koll på linjen. Tveksamheter i Kristoffer Lindberg kan inte riktigt utnyttja det. Hussein. Det får man ju säga, Hamoud Hussein har ju klivit fram och varit riktigt bra idag. Väldigt svårt att ta bollen ifrån honom. Ja,
Ja, lite väl optimistiskt den gången av Samuel Östlund. Skickar fram en boll till sig själv som är närmast hopplös och göra någonting av. Den där däremot. Ja. Drev han ner ur vinkel och bra försvarsjobb där också av Jens Olsson och Anton Kring som såg till då. Boll som studsar fram till Kristoffer Lindberg. Kan han göra någonting av det här då? Han har Jakob Ahmed med sig. Han vill säkert göra någonting själv jättegärna. Och inte riktigt rent skottläge där. Får inte heller med sig någon hörna i den situationen. Jag tycker fortfarande att det är ganska dunkelt här. Jaha. Det är kanske jag som börjar bli gammal. Så här, det är också här vår utsikt här ifrån taket som ser en liten grupp av tillresta supportrar. Bollnäs här nedanför oss på taket i sina hoods. En av dem är Dido Hussein. Som ju lämnade klubben och fotbollen bara så där under vårsäsongen. Efter att ha gjort 10 mål. Och en väldigt bra comeback. En av de bättre han har gjort på senare år än förre supertalangen. Ja, den kändes liksom seriös och fokuserad. Ja, det gjorde comebacken. Det ända tills det inte var det plötsligt längre. Där kom lyset jag har efterlyst. Samuel Östlund. Var det Jens Olsson som var med på noterna och kunde bryta det där, men vi har en hörna för Vigbyholm. Vi har Petter Andersson vid bollen och ja, nu osar det katt här. Kommer ut till Jakob Ahmed som har ingen koll på bollen, men bollen kanske, nej, den rinner inte fram. Abel Abraham som gick på attack. Kristoffer Lindberg får med sig en frispark på mitt plan när vi har dryga 10 minuter kvar till en förlängning. Det är ju som sagt var så att den här matchen måste avgöras utifrån härifrån Hägernäs IP. Och ett lag som har avslutat sin säsong. Ett annat som går vidare till det sista kvalsteget mot division 2, norra Svealand. Han borde ju säga infatta nada. Ja, blåst för ruffligt spel i samband med den frisparken. Ja, vi kan bli kvar här på taket en stund, Willi, och det känns som att tänkte vi säga, det är 20 kvar, 10 kvar innan man får hoppa ner, men riktigt så bra kanske det inte blir, utan det och spelmässigt är det Vigbyholm som för det här just nu, som har lite bättre tyngd och struktur i sitt spel. Ja. Får han med sig den frisparken av Blaubram lite turligt. Såg ut som han initialt hade en idé om att försöka täcka ut den bollen, men det var ju knappt styrfart på den, så det blev liksom en liten brottningsmatch till slut istället då, men bedömningen var
Det är ju Vigby Holm som så att säga har, som du säger Leo, strukturen i spelet, som driver spelet. Mm. Som har de långa anfallen. Och Bollnäs som typ hoppas på lite sånt här, lite snabba vändningar. Och... ja, det är liksom ett fåtal bollnäsare som orkar följa med och göra någonting. Resten tar det ganska lugnt upp i banan för att hitta ny försvarsposition mer. Elias Borg har kraft, han är bara 19 år gammal och orkar mycket. Lindberg. Ja, starkt försvarsspel av Vigby Holm. Samtidigt som det börjar dugga här igen då. Olyckligtvis nog. Jag ska ta hämta upp mitt paraply igen, jag tror jag. Den är Samuel Östlund med bollen igen. Det känns som man behöver vara minst två försvarare för att... han behöver en dubbeltäckning, den gossen. Fortsatt tryck av Vigby Holm. Abel Abraham vinner han tillbaks den. Orkar inte riktigt. Och här kommer ett skott och ett avslut, men den har... Anders Alsing koll på. Och det där skulle nog faktiskt kunna vara matchens första riktiga skott från lite distans. Det har varit väldigt sparsmakat. Ja, det är det. Så är det. Lagen ska liksom hela vägen in till målvakten innan man provar avslut, som det känns. Oskar Lindsmyr med sig den frisparken. Det var väl mer en lite olycklig grej. Simon Andersson hade nog ingen avsikt alls att fälla Lindsmyr, tror jag. Utan det var mer något som hände i förbifarten i... avvägd passning där. Det är alltid farligt med de här grejerna med ett lag som Vigby Holm som kan vända spel så fort och ha de här topparna i Marka Molin och Östlund. Ja, vi är inne i slutminuter här. Den andra kvalmatchen på Hägernäs IP. Peter Andersson byter sida på spelet. Vigby Holm trycker på samtidigt som regnet är tillbaka hos oss. Ja, det var kanske inte den bästa passningen av Jens Olsson, Anton. Kring lagkaptenen hinner tillbaka och räddar upp situationen. Där var det ett enkelt försvarsslarv som så när hade straffat sig och kan ju fortfarande göra det. Vi vet hur starkt Vigby Holm är på hörnor. Peter Andersson, bollen kommer ut, retur, nytt skott, täckning.
växte på hans här. Ingen åtgärd. Ja, det var ett giftigt läge igen. Återigen på hörna från Vigbyholm. Någon bra om Bollnäs vill ta det här till en triumf för att man undviker att släppa till särskilt många fasta situationer. Amode Hussein vinkar mot sidlinjen, sätter sig ner. Någonting är knas med hans kropp. Uppenbart att han känner att det inte går att fortsätta. Olyckligt för Bollnäs, en av lagets främsta krigare som definitivt ser ut att ha spelat klart här. Ta sig mot vänster knä tycker jag det ser ut som. Vi har lite aktivitet på sidan hos Bollnäs. Fler spelare som gör sig redo. Nu frågar vilka jag skulle kan tänka mig. Albin Hultin Svensk är ju en bra ersättare. Bra arbetskapacitet, säker med boll. Så är det ju. Det var ett ganska naturligt val i det här läget då. Inte ser vi vad som händer här. Det är helt klart att Hamoud Hussein lämnar. Nej, det har väl inte kommit in någon ersättare vad jag ser. Nej, Hamoud Hussein tillbaka och börjar med en crosschecking utan klubba. Vad ska jag kalla det för? Var alltså inte värre än så. Vi har en ny fast situation och återigen Petter Andersson vid bollen och återigen fara och färde för Bollnäs GIF. Kommer väldigt starkt där. Alsing tvekar lite grann när han skulle gå ut, bli kvar på linjen. Gäller det nog bara att få bort bollen. Det är väl känslan lite grann för Bollnäs att det gäller att få en sorts omstart i en förlängning. I en förlängning här nu och liksom rida ut det här för att nu har man behöver nog prata ihop sig lite grann. Möjligtvis göra något mer byte och så vidare. Känns det som det ligger i luften en stor risk för en sent avgörande från hemmalaget. När vi snart går in i den sista ordinarie minuten, men man får nog räkna med ett tillägg på säkert runt 3 minuter åtminstone med tanke på de varit några avbrott här, byte och några skador och skoknytning eller vad det nu var för någonting som pågick där. Samuel Östlund, rätt vänd in i box, kommer till läge. Får inte igenom skottet men får med sig en hörna. Det känns en aning ödesmättat så här i den sista ordinarie minuten. Jag vet vilka fina hörner som Petter Andersson har slagit så här långt i matchen. Matcherna. Ja. Mycket riktigt. Så.
En kalldusch för Bollnäs som har just nu max 3 minuter kanske på sig att få till ett 3-3 mål, och då är det anbefallt full attack framåt då, om det här ska bli en fortsättning på den här säsongen. Ja, jag ska inte säga att det känns som att det var direkt oväntat heller. Det är ju en jättefin hörna, och det kommer alltså en nick där mot på första stolpen. Det är egentligen 2 omarkerade hemmaspelare som går på boll, och återigen ingen chans för Anders Alsing, och nu ska det till väldigt mycket om Bollnäs ska hitta en väg in i den här matchen. Det var intressant att veta exakt hur lång tid som är tillagd här då. In i den 92:a matchminuten i alla fall. Ja, det är frågan om Bollnäs ens kommer att hinna organisera någon form av motattack och replik på det här. Känslan är ganska dyster nu efter att ha varit uppåt tidigt i halvleken. Nu kommer det några byten här också i Vigbyholm. Martins första för hemmalaget. Ja, tungt för Bollnäs spelare såklart, som har gjort en tapper bra insats får man säga här, men som inte ser ut att hålla hela distansen ut då. Nej, återigen så ser vi det här med kvalspel, vet du, och det är en lurig historia. Sista anfallet nu då kanske för Bollnäs. Bra nick av Bereket, men ingen som är med på den där framme. Risken är uppenbar att det återstår kanske någon minut av Bollnäs säsong. Ta nya tag i Division 3 södra Norrland igen nästa. Till våren. Kanske blir sista anfall istället för Vigbyholm. Det är ju på intet vis förvånande om det här blev ett avgörande mål nu, och det verkar det nog kunna bli att det kommer just på det sättet. Alltså Petter Anderssons inlägg, hans frisparkar, hans hörnor, högsta kvalitet hela vägen i stort sett. Och han vet precis var han lägger bollen också. Det var precis som vid det tidigare hörnmålet i den här matchen. Han prickskjuter på pannan på exakt rätt gubbe som kommer på rätt yta. Mm. Och Bollnäs klarar inte av defensivt att läsa den situationen. Och är nu dumma nog också att slänga bort bollen vid ett inkast, så tiden går ännu snabbare på väg mot resans slut. Det var väl lite av det där som jag var inne på tidigt i halvleken när Hamoudi Hussein gör det här straffmålet till 2-1 som ju... Där går, ja, där är det definitivt.